Ja, Patrik Gustafsson heter jag och idag har vi genomfört den andra integrationssammandragsdagen. Vi hade ju första förra året och i år andra. Och det känns fantastiskt roligt här nu. Vi har åkt runt på ett antal anläggningar. Det är ju 19 anläggningar där vi spelar. Vi spelar i åldern 10-12 år som spelar 7-7 fotboll mot varandra. Och upplägget är ju att man paras ihop då i grupper. Och de grupperna består av lag som kommer från olika geografiska delar, olika typer av områden. Som då kommer till en miljö där man träffas och spelar fotboll med varandra. Inte mot honom utan med varandra. Där lagen blandas och man spelar utan domare. Vilket gör att barnen själva äger så här fotbollen. Det är på barnens villkor som man spelar. Ledare, föräldrar får en mycket mindre roll än vad man normalt sett får. Är det bra när man inte känner varandra så där jätteväl så att man inte kör på i sina vanliga hjulspår utan man får skärpa sig och visa sig själv från sin bästa sida? Våra samlade intryck från dagens integrationssammandrag i Landvetter. Ett jättebra initiativ från förbundet som vi tycker som ledare funkade väldigt bra utifrån att det är 100% fokus på att barnen ska få ha kul och träffas och samarbeta på plan utan domare, lite grann avdramatiserat från regelverk och liknande. Feedbacken vi fick från barnen var väldigt positiv. Alla tyckte det var jätteroligt. Alla träffade nya kompisar. Fick en väldigt kul dag i regnet. Trots lite vädermotstånd så hade vi jätteroligt i alla fall. Ja, det var fantastiskt bra. Det var inga problem med om man skulle ha en hörna eller inkast. De satte sig själva på positioner. Nej, inga problem. Det var jätteroligt. Mm. Ett nytt sätt att tänka på fotboll helt enkelt. Mycket glädje, mycket lärdom. Och nya kontakter. Och vad är det som är det nya i fotbollen, om man säger så, som det nya sättet? Ja, delvis är det ju det att ni inte använder domare i de här spelen. Och vilket gör att det blir lite mer spontant spel som barn oftast är vana med ute på skolgården och liknande. Men det gör också att barnet blir fokuset över det hela och att barnen får träna på att ta hand om reglerna själva lite. Integrationssammandraget är ju ett gemensamt samarbete bland flera organisationer. Kommunerna och planägarna är med genom att bidra med fria planhyror. Svenska fotbollsförbundet med via alla är olika är bra. Där man bland annat har hjälpt oss med samtal och lekar. SISU är med och hjälper oss. Det här är ju i grund och botten en utbildningsinsats. Dessutom så är det föreningarna som är med. Så rent praktiskt går det ju till så att föreningsutvecklarna som är med i föreningslyftsprojektet är de som är ansvariga ute på anläggningarna för själva genomförandet. Och där Göteborgs fotbollsförbund egentligen då står för spelschema och planering. Och det är det som är lite unika i detta, att utan någon av de här parterna så hade det varit väldigt svårt att genomföra det. Och det är det som känns väldigt bra, att vi tillsammans kan genomföra sådana här aktiviteter. Det är starkt och det vill jag tacka alla inblandade för.